möjlighet. Praktiskt sett så är det i stort sett omöjligt. Så att Elfsborg får koncentrera sig på kuppen och ja, det är kuppen man får koncentrera sig helt enkelt på för att ta sig ut i Europa nästa säsong. Vilket var upp igen att ställa sig i muren, för annars upphäver han ju offsiden. Här kommer Bäckman stilla stående och det är bra räddning utav Garacha. Och matchens första hörna. Det är en Garacha. Här då. Här kommer ledningsmålet. Och det är Sebastian Rajalaxo. Missbedömer den där djupledspassningen. Och Sebastian Rajalaxo är ju kall som tar med den min sida och spelar in min sida fast då med vänsterfoten. För det försvarande Elfsborg. Lång utspark. Där finns Johan Larsson minsann. Ensam har med sig Hedlund. Och längst ut till vänster, Mikael Bäckman. Hedlund tar en fin löpning och det är kvitterat till 1-1. Oselegant. Oselegant. Simon Hedlund målskytt för Elfsborg fram till 1-1. Johan Larsson, poängspelare alla kategorier. Simon Hedlund, kall avslutare alla kategorier. Och vi kanske ska lägga till också Kevin Storellegård. Han hittade också ytan där fram till Massi. Mattias Meter, Abbe Elia inne i straffområdet och det är ju en jätteräddning utav Kevin Storellego. Bra inlägg utav Pereira som också spelade fram till ledning. Franco tar en egen löpning. Kommer så att säga förbi Rodén på det sättet. Pereira med ett nytt inlägg och det är bra och det är en jätteräddning utav Kevin Storellego. Ett fint inlägg utav Pereira, vänsterbacken i Syrianska. Han är alltså att nicka undan ifrån Elfsborgs försvaret och ställa om Lasse Nilsson. Lasse Nilsson utmanar Skenderovic, chippar fram den här bollen till Claesson och det är 2-1 för Elfsborg. Det är 2-1 för Elfsborg, Viktor Claesson. Lasse Nilsson med lyftningen inåt. Bra känsla, bra precision och avslutet kan man inte klaga på. 2-1. Kort hörna blir det. Ishizaki lyckas spela in den här. Garacha styr undan, avslutet kommer fram till 3-1. Morbäck som trycker in 3-1-målet in i straffområdet och ut av Garacha. Och Joakim Jörgensen gör 3-1. Vi konstaterar att Elfsborg, mycket tack vare sin effektivitet, vinner den här matchen med 3-1. Eftersom vi måste ha en snabb utgång ifrån den här matchen så kommer höjdpunkterna här.